Vi ska fortsätta med ett annat ämne däremot som också är aktuellt och det är det här mordet på John F Kennedy. Just det. det kan vara så att imorgon så får vi reda på vem som mördade John F Kennedy. Nu överdriver jag en aning. Men Han sköts den 22 november 1963. Jag kommer ihåg det här. Så gammal är jag. Jag var sex år. Jag kommer ihåg de här suddiga bilderna på tv. Jag kommer ihåg alla vuxna som var jätteförvirrade. Och det var ju en öppen bil då i en kortege och Skytten var ganska långt därifrån, Lee Harvey Oswald hette han. Han blev gripen för det här dådet. Mm. Och, men innan man hann göra några förhör med honom och förklara han skulle förklara varför och så, så blev han själv mördad. Imorgon går datumet för de hemligstämplade dokumenten ut. Det finns ett antal dokument som har varit hemligstämplade sedan det här. Mm. Och datumet går ut imorgon. Bara en person kan nu stoppa offentliggörandet av de här dokumenten och det är Donald Trump. Mm. Om han säger nej, det ska vara fortsatt hemligt, så blir det fortsatt hemligt. Om han säger ja eller inte säger någonting, då kommer de att eh, offentliggöras imorgon. Vad säger Donald Trump? Han har sagt... Först sa han att jag kommer att låta offentliggöra de här. Sen har han sagt om ingen övertygar mig om motsatsen. och Jag vet inte, Donald Trump man vet ju inte vad som händer där innan det händer. Så att säga. Men det, har ju, det här har ju då, mordet har ju då eh, mm. omgärdats av konspirationsteorier precis mm. som mordet på Olof Palme här mm. i Sverige. Och det, som, det som då, Detaljer som gör att det kan vara en konspiration har jag tittat lite på. Det är dels att bilvägen var ju känd. Att han skulle åka här i en öppen bil vid den här tiden, det visste alla. Det var inte så svårt att ta reda på. Det gjorde att man kan planlägga det här ganska noga, vilket Oswald gjorde och valde ut en plats att vara, utföra gärningen, rymningsväg och så. här. Inget av det här stämmer överens med Palmemordet till exempel. Och sen greps han väldigt fort. En del tycker att det var misstänkt fort, att de tog honom direkt. Han var ändå ganska långt därifrån. Så det skulle uttala tala för att någon visste att det var han redan innan det hade hänt. Mm. Och sen det faktum att han själv mördade. Så det ser vi på bilden här. Det här är när Jack Ruby skjuter Lee Harvey Oswald när han går förbi där. Och bara det att låta någon komma så nära honom med en pistol. Bara det är ju märkligt och öppnar upp för konspirationsteorierna. Mm. Och vilka är, vilka är det då som, som skulle ha mördat Kennedy efter de vanligaste konspirationerna? Vilka mm. ligger bakom ordet? Ja, FBI. Mm. Därför att... Eh, de hade en konflikt, bröderna Kennedy, speciellt lillebror Ted Kennedy, hade en konflikt med J. Edgar Hoover som var chef, legendarisk chef och totalitär chef för FBI. Så det skulle vara skälet bakom. CIA, de eh, har också stor makt som hotades för bröderna Kennedy, ville då undersöka CIA och sätta dem under utredning. Eh, maffian. Jack Ruby som sköt mm. Lee Harvey Oswald hade maffiakontakter så det kanske skulle ha varit en eh, förklaring. Och så Kuba. Mm. Några år tidigare så var den misslyckade invasionen på Grisbukten. Antingen var det kubanska eh, myndigheterna eller exilkubaner som var eh, missnöjda. Så att det här är de vanligaste konspiratörerna i den här teorin. Imorgon kanske vi får veta. Imorgon kanske vi får veta. Kanske blir extra sändning imorgon. Mm. Flash. Min gissning, nej det kommer inte hända särskilt mycket. Ja, vi får se. Imorgon får vi se.